Ja, tjena och hjärtligt välkomna som var tillbaka då till dagens avsnitt. Tjena! Jag har gjort något riktigt tråkigt i alla fall. Jag har tvättat. Och så har jag en sprängkåpa som ligger där också. Jag håller på att greja med min lilla växellåda. Tänkte jag skulle pyssla med. Så bara plocka in lite här. Ja, som sagt. Jag håller på med min växellåda. Vad har jag gjort? Jo. Jag hann med lite grann igår. Så jag tänkte bara visa er liksom vad jag pysslade med lite igår. Jag har ju en givare som sitter här på. Och då var det så att det locket som jag fick tag i var det någon som hade förstört gängan där i. Så då lämnade jag iväg till en kompis, så fixade han det så att han svetsade igen det hålet och sen har jag gjort en ny gänga. Och sen det var lite sådär, vart ska hålet vara tänkte jag när jag höll på. Så tänkte jag, jag provar. Jag ser ju fortfarande att den här växellådan är lite sketig på sina ställen, men jag får gå med en liten stålborste och så skrubba rent på de här småställena. Det är svårt med avfettning och så är det lite som kära i grejerna. Så jag tänkte jag skulle byta lite. Jag ska byta den packboxen bakre där tänkte jag. Sen vet jag ju inte liksom. Jag vet ju ingenting om den här lådan. Så det är lite synd att jag inte kan koppla upp den i en motor. Men tänkte jag skulle visa hur ni kan kontrollera så att den fungerar. Så slipper man ta bort den. Och att den fungerar. Det tänkte jag visa. Det är väldigt enkelt faktiskt. Om man har en bra multimeter så kan man lätt kontrollera det. Multimeter. Jag ställer den på pipfunktion helt enkelt. Eller konduktivitet som det kallas också med ett fint ord. Ja, jag tänkte sjunga lite jullåt där. Men nu sätter jag på dem på de två stifterna där. Så nu när jag lägger i 4 måste det bli. Då piper det. Då vet vi att den fungerar. Vi vill inte kontrollera den. Sen är det ju den här backljuskontakten. Den kanske blir lite svårare för mig att hålla, men vi gör så här då. Där lägger vi i backen. Och så lägger jag då där och där. Och sen en pipa. Och så släpper vi ur backen då. Då funkar det inte längre. Bra! So far so good. Så kommer det att funka geschwint. Sen gjorde jag bara en ny packning här på det locket igår. Men jag funderar på om jag skulle byta den packboxen i bak här. För jag har faktiskt jag har ju packningssatsen till hela den här klumpen i bak här. Den har jag faktiskt. Så jag tvättar sprängkåpan en gång till. Jag behöver nog göra det. Här har vi nämligen en komplett packningssats då. Där är det en vet jag. Här är en ring. Men det känns som att det ska vara en. Jag tror den är där. Jag tror inte den är där. Den är där tror jag. Det känns så i alla fall. Eller så är den yttre här. Jag vet faktiskt inte. Sen har vi ett lock och sen en O-ring. Packboxen. Det är den jag tänker byta. Sen är det synd att de inte la med packningssatsen till den här också. För då hade man haft hela den klumpen klar med. Men. Det är som vanligt. De vill tjäna pengar på det minsta lilla. Irriterande för oss som håller på att renovera. Ja, det är det. Jag hade jättegärna velat koppla upp. Men jag ska tumma på olja också. Sen har jag ju fått, jag tror det är i alla fall 4 förslag på vad det ska vara för olja i de här. Jag tänker ta gammal beprövad
Den luktar inte mys. Jag tror det är liksom en 80-90 bakaxelolja i här just nu. Men jag ska ha vanlig 30-olja, alltså mineral. Tänker jag faktiskt lägga i den. Sen är det många som säger att man ska ha ATF och man ska ha ena med andra. Men. Jag ska bara flytta ut den där så vi ser själva axeln där. Det kommer ju ta en stund det här. Jag sitter med en saxsprint och sen har jag en avdragare och så drar vi den annan och så skruvar vi bort och knackar bort den pappboxen och trycker lite nya. Uppfattat. Då ska vi se vad vi ska ha för verktyg. Vi kan börja med en stockholmare. En polygrip alltså. Kanske ni blir ledsna där uppe, men det är faktiskt ett väldigt bra verktyg. Men så många gånger som man har klämt sig och nypit sig själv på det här så och för att få ut en sån här saxsprint så kan man faktiskt, bara man får en anledningsyta någonstans att kunna bända emot, så brukar det faktiskt gå väldigt bra. Man liksom tvingar ut den. Jag tror jag tar hammaren för denna gången. Kan man ta en svetstång också, det går lika bra. Där kommer den. Med lite motivation och våld så tar vi mutterknacken där och så en hylsa. Det är garanterat en tumhylsa. Vi tar 1316. Jag tror den är lite, ja den var bra nära där. Nu tar vi två storlekar större. Och så tar vi muttersmällan där. Där då. Och det var alltså hylsa 70. Passade helt underbart där. Så där. Lägger vi den där. Hämtar vi avdragaren. Sen har jag ju en sånt där universalkit på avdragare. Här är en utav dem. Man funkar väldigt bra till allting faktiskt. Och ni som inte har några avdragare, ja, synd för er. Nej, inte så, men det finns faktiskt många sätt faktiskt man skulle kunna fått ut den här utan avdragare faktiskt. Så tar vi en skiftnyckel eller en muttersvarvare. Rätt gött att slippa göra det här när man ligger under bilen sen. Aj, tomten. Nu vet vi att han sitter lite väl hårt där och då kan man knacka till lite på avdragen. Man får den till att flytta sig lite. Sen kan man använda då hammaren för att få lite ett mothåll när man drar så här. Titta. Oj. Här släppte jag nu eller kommer han? Jag vet faktiskt inte. Kändes som att han släppte mig. Oj. Ja, det gjorde han ju. Jag drog åt fel håll. Det var inte meningen. Så gör vi naturligtvis. Den sitter lite då. Den sitter väldigt hårt. Den satt väldigt hårt faktiskt. Jag släpper på den igen. Och så monterar jag faktiskt dit muttern igen. Och varför gör det? Jo.
Risken är ju det att jag kan skada aktien och det vill jag absolut inte göra. Om det går. Nej, det gick inte. Jag har en skål på själva avdragaren som gör att han lägger sig mitt över så. Vi försöker en gång till. Lite våld. Nu som jag nog haft en trearmad avdragare faktiskt. Så det har man nog haft. Men nu har jag inte det. Så. Det var en medeldatt. Jösses vad tungt han går. Han får väl sitta lite på spänn där och så lägger vi på lite smörja här så kanske han släpper. En av mina, vad ska man säga, näst sista flaskor. Just X40. Jag vill inte värma här på nu för då kan ju aktien bli varm också så att det är bara onödigt. Vi prövar igen. Jag har lagt på lite smör så får vi se om man vill ge med sig. Dra åt fel håll igen då. Han kommer nog nu tror jag. Ja det gör han. Han går väldigt tungt. Och han kommer. Oj. Han gick väldigt tungt i alla fall. Hoppas avdragen räcker till bara annars så får vi... Där är bött. Så. Kan vi ta bort den brickan så länge då får vi lite mer yta att jobba på. Sen tar jag bort den förlängaren där. Han går inte riktigt så himla tungt just nu. Jag bara får den till att centrera lagom där. Det är lätt. Om gängerna räcker till. Jag gjorde det tyvärr inte. Får vi hämta någonting. Måste ha någonting så vi kan förlänga den med lite grann. Kan man ta en hylsa kanske? Hylsan får ju då inte vara större än vad axeln är för annars blir det lite jobbigt. Det är bara så att vi inte förstör axeln. Det är liksom mitt prio. Oj! Aj! Nej, gubbastön är gott. Så. Det är så.
Ja, kom igen. Oj, vad tungt. Han har suttit där ett tag. Ja. Jösses. Så. Så vi ser som inte har skadat några gängor. Nej. Har vi inte. Perfekt. Så. Och där är då packboxen. Där. Kan man göra som jag brukar göra. Vi testar så får vi se med en liten skärborr. Funkar inte det, då får jag ta en stor. Just nu så letar jag efter min borrmaskin. Undrar vart den har tagit vägen. Men vart är min borrmaskin? Mutterknacken har jag där. Ser jag så dåligt? Men vad konstigt. Vart är min borrmaskin? Hallå borrmaskin. Jag får ta den lilla då. Jag borrar ju in en så. Kan man göra. Nu tar jag hammaren så här. Jag ser att han kom lite grann. Nej! Men vi fick ut den lite grann. Och det är faktiskt more enough. Nu tar vi ett hål till där. Oj, inte där. Får absolut inte skada kanten liksom på. Nu kan man rycka till alltså. Här kommer det olja. Bra det. Men då lyfter jag upp den lite så. Jag ställer under den. Så. Då rinner det inte ut någonting. Så här kan man alltså göra. Använd, det är väldigt välbeprövad grej när man tar bort packboxar. Om man inte vill skada någonting eller så. Och så får man ju då ut packboxen på detta vis. Så vet man exakt hur den ska sitta, för då ser man ju vart skruven sitter kvar. Ja då. Tar vi fram den nya. Tänker ni, ja men du kommer ändå att få plocka den där sen. Ja, det kommer jag garanterat att få göra om det skulle vara så att det är någon läck. Här är nya. Se till så att det är rent och snyggt i hålet bara. Innan man lägger dit den. Minsta lilla alltså bös och sånt där emellan här nu. Då kan vi säga att vi har one problem. Eller ja. Alltså den här. Den tätar ju faktiskt på den här. Den vi liksom pressar dit. Kolla. Kolla. Tar vi hammaren. Sen kan jag säga så här va, ett litet tips. Det är ju så här att en packbox är en packbox, den har suttit där hela tiden på samma ställe och roterat. Då kan man alltså flytta den här lite grann. Alltså den behöver inte vara precis diktan. Nu lägger jag nästan en, vad ska man säga, en halv millimeter utanför istället. Det är nästan en halv millimeter va? Ja.
Så, då har jag liksom flyttat pappboxen lite utåt. Sen tar vi den här. Nu kommer det inte ut någon olja bara för att den har ju stoppat det så att säga. Så skulle man ju egentligen nu tvättat av den här innan. Och kollat så att allt är... Men jag kommer nog garanterat att få ta bort den här igen sen. Garanterat. Men jag kan visa bara hur man gör. Det blir lite mekfilm idag, det är lite kul. Där ska han vara. Eller? Och väldigt vassa kanter på den tyckte jag. Det var verkligen så att den skulle sitta där på ett visst ställe. Där. Ta hammaren. Man känner ju liksom där den klickar i. Där. Så tar vi en stor hylsa och så kan vi slå på mitten istället. Inte slå. Slå, det är när man tar i så här. Så att men knacka, det gör man när jag gör, som jag gör nu. Huvudsaken är att jag får dit brickan och muttern. För då kan man dra in den sen med hjälp av brickan och muttern. Då blir det som en liten avdragare. Så. Så. And there we go. Så kollar vi bara vart hålet är då för själva saxsprinten sen. Och den har jag där någonstans. Ha! Går ju som en dans. Faktiskt. Hämtar vi en ny saxsprint för jag tänker inte använda den gamla. Tänker jag absolut inte göra. Ska jag vara där någonstans? Vi får... Oj. Det är rätt svårt att hitta det här hålet faktiskt. Men det är det. Så. Jag kommer bara vika den lite grann nu. Så. Jag inte ramlar det igen. Sådär. Jag har bytt packboxen men jag ska plocka isär allting jag känner. Men nu har jag gjort den i alla fall. Så då kan man ju checka av den. Check. Ja, så är det. Men jag får ju tyvärr då så får jag gå ut och så får jag tvätta lite till. Jag behöver tvätta den här lite mer. Och sen behöver jag tvätta. Och så måste jag göra en packning här. Nej, det kanske inte behövs någon packning. Jag tror jag lägger en strima med
en blå packningsbrister här istället. Gör nog. Det är ju inte så att vad heter det? Hade jag en spår där? Nej. Men det är klart. Det är sånt här du vet som jag vill ha bort. Jag är rätt så noga när jag tvättar. Jag vill att det ska vara rent överallt. Men det är såna här småställen som man inte kommer åt riktigt på när man står med diskborsten och avfettning. Då får man sitta och pilla bort det istället. Ultimata det vore ju sån här maskindelstvätt fast med varmvatten då kanske. Men ja, man får nog ändå så gå in med sina små fingrar och pilla. Ja då. Nej, jag är bara nyfiken på att se hur växellådan går. Och så vill jag gärna köra så pass länge så att det är liksom att man har kört man har legat i kanske 80 kilometer på 5:an och ser så att det verkligen fungerar med allting innan jag sätter i den i kombin. Testa den helt enkelt. Om det är något mer jag kanske behöver byta. Jag kanske får riva isär hela växellådan. Jag vet inte. Om man är svag på en växellåda eller jag vet inte. Eller på någon växel. Jag har inte en aning. Skönt när det är rent. Så. Jag har lite såna här småställen på växellådan också kvar som jag ska tvätta. Så att jag får väl fortsätta med det lite. Det är sån här småpill. Det är de mest ställen man inte kommer åt på. Man får gå med sån här liten skruvmejsel och pilla. Kanske ni säger att det här är ju överkurs håller på att tvätta så mycket. Men, ja, men jag tycker faktiskt inte det. Håller man bara rent. Men i och för sig. Alltså olja och mög och sån här bös. Det tätar ju lite också. Om man säger så. Det är inte bara fult liksom. Det är ju nytta också. Det är ju det. Men, det är rätt så trevligt när man ska hålla på och skruva med grejerna. Då vill man att det ska vara rent. Det är rätt tråkigt att komma till en sketig motor. Och sen så får man hålla på och tvätta näva typ stup i kvarten istället. Ja, som sagt. Det här är inget för det mest roliga jag vet i alla fall. Att tvätta en växellåda. Men det måste göras. Ja. Packbox bytt. Perfekt. Har gjort något vettigt idag i alla fall. Ja. Det känns väldigt bra faktiskt. Det känns skönt det här. Jag håller på att greja med den här. Jag har väntat på länge nu. Men det ska bli spännande. Ja. Och motorn som sagt, den här röda. Han står ju. Här är faktiskt mitt kit för avdragare. Här är det. Kommer en gubbe. Kommer en gubbe till mig. Ja. Nu är jag tvungen att avbryta men tack för att ni tittar i alla fall på min kanal så får jag hoppas på en underbar och trevlig helg. Säger vi så. Adjö!